Ja, men hej Fredrik på semestern. Vad roligt att se dig och vad roligt att vara här igen och podda lite igen. Ja, verkligen. Ja, hej Anders. Ja, jag tänkte det. Vi har saknat det här poddandet så mycket. Det har vi gjort. Lika bra. Ja. Och vi hade nog inte tänkt göra någon den här veckan heller. Men så råkade jag ställa till det lite grann. Det var ju kul att se. Jag har ju hängt med hela tiden. Ja. Och sen semester och semester är ju med inom situationstecken. Jag är ju här på en konferens. Så att, men ja, du kanske ska säga vad du är. Jag sitter just nu i Genoa, norra Italien, då, hamnstad. Och jag sitter just nu i då en hotellobby här nu på Grand Hotel Savoia i Genoa. Det låter härligt. Ja, det är varmt där. Riktigt varmt. Jag är inte här inne, men jag har AC, men det går inte att gå ut. Nej, du får njuta av AC och baren. Ja, precis. Men jag tänker att vi kör igång, för så håller vi inte så långdraget här, så får du också jobba vidare. Ja, just det. Okej. Ja. Så här är det, Fredrik, att jag för några dagar sedan låg jag sömnlös och tänkte att nu skulle jag vilja lyssna på något mysigt. Mm. Så jag skulle vilja höra en sån liten amerikansk småstadsradio från någon berg där folk ringer in på kvällen och mystiska karaktärer och bara mumlar. Så här behagligt att ligga och lyssna på och somna till. Mm. Så jag byggde med en prompt som simulerade en radio i ChatGPT. Och det gjorde det jättesnyggt, men så tänkte jag, det här måste jag röst också. Och Eleven Labs gör ju röster. Och så tänkte jag, det här måste jag ju... Jag måste ju dra det här fullt ut. Jag är ändå promptare. Så jag bad ChatGPT att skriva ett Python-skript som tog hand om det här resultatet. Och istället för att göra manuset via ChatGPT, gör det via API-et. Och bryt ner det i rader. Ta ut namnen. Bestäm kön för varje ran. Och matcha mot en Eleven Labs röst. Och sätt ihop det. Och då blev det som en liten radioshow. Men så upptäckte jag att GPT tyckte att det här var ju så kul. Så den ville ju trycka in musik här och där. Mm. Så det var ju tvungen att hitta en tjänst som genererade lite små klipp av musik. Ja, genererat naturligtvis. Ja. Och naturligtvis skulle GPT skicka in parametrarna för att sätta en mod som var lite matchade det här temat. Och, men ska du... Jag tänker nu Eleven Labs här, så för de som inte vet vad Eleven Labs är. Ja, just det. Vad är Eleven Labs för någonting? Eleven Labs låter dig skicka in text och så läses den upp av en AI-genererad röst. Och de har väldigt mycket röster och väldigt bra kvalitet på sina röster. Ska vi inte bara testa ett exempelavsnitt och lyssna lite på hur det låter? Ja, men vi kan göra det. Jag lyssnade faktiskt igenom. Inte alla, men det är flera avsnitt här nu. Ja. Jag kan ju säga att det tar, som det ser ut just nu, tar det 1 till 2 minuter från att jag klickar på knappen bygg avsnitt tills att det är publicerat. Så det är alldeles för lockande. Jag bränner krediter på Eleven Labs. Ja, men det är det värt. Det är det värt. Men jag tycker vi kör igen ett av de första testavsnitten. Och så bara starta och lyssna lite på hur det låter. Good evening, Whispering Pines. This is Dante Emberwood, your host for the late night radio show on WPRM 88.5. Welcome to another edition of Strange Whispers, where we delve into the mysteries and oddities of our small town nestled in the mountains. Tonight, it's all about you, the listeners. Strange topics, experiences, or events, feel free to call in and share what's been on your mind. Let's jump right into it, shall we? Pauses. It seems we already have our first caller. Hello, Dante. This is Alice. Can you shed some light on the mysterious figures that have been seen near the Whispering Pines Forest? Ah, the mysterious figures. A subject that often sends a shiver down our spines, doesn't it? Well, Alice, can you describe these figures for our listeners? Are they human or something otherworldly? They're always seen at a distance, shrouded in darkness. Some say they have glowing eyes, while others claim they don't have any features at all. It's hard to make out what exactly they are, but they seem to move with an eerie grace. Fascinating, Alice. Now, it's important to remember that what we discuss here may be purely speculative, but for the sake of discussion, let's entertain some theories.
Have you heard any stories or legends that might explain these figures? Well, there's an old tale passed down through generations. They say that these figures are the spirits of the lost souls who couldn't find their way out of the Whispering Pines forest. It's said that they wander in... Jag tänker att vi kan bryta där, för jag har några klipp till. Ja, men det blev ju väldigt, väldigt skönt att lyssna på. Ja, men det, du har lyckats hitta liksom en skön stämning. En ton i det, ja. Ja, precis. Eller GPT har hittat stämningen, tror jag. Ja, ja. Ja, det matchar känslan. Någonting jag upptäckte är ju liksom när man lyssnar på de här, det är att det är en del sådana upprepningar, liksom shivering spines, den återkommer ganska ofta där. Jag har faktiskt gjort en liten förbättring av skriptet som de har genererat. Så vi kommer till det sen, att jag kan prompta, så jag kan skicka ett manus till Dante innan hans skript genereras. Och när skriptet är färdiggenererat så skickas det in i GPT igen för att snygga till och förbättra språk och göra det mer vivid. Och... Okej. Okay. Så att så de första avsnitten då... De är lite ruffa. Det hörde jag honom själv också. Han sa pauses. Det är för att det råkade stå inom parentes pauses i texten där. Istället för punkt. Så det har blivit några sådana fixar efter ett tag. Ja. Men det var det inte någon gång också de sa så dot, dot, dot eller något? Jo, precis. Exakt, ja, exakt. Precis. Och det är ju någonting man får jobba bort lite igen. Vi får ju tänka på att det här är en tjänst som har funnits nu i nästan 2 dagar. Det är ganska lång tid i AI-tid. Ja, det är lång tid i AI-tiden. Så är det. efter 6 avsnitt så började jag få en väldig massa frågor om det från folk. Hur det funkar och sådär. Och jag tänkte, vad är väl egentligen lite bättre än att jag berättar för Dante hur det är. Berättar i punktform lite grann om vad jag har gjort. Precis som jag gör här. Och samplar min röst på Eleven Labs. Man skickar in 1 minuts inspelning av sig själv när man läser en engelsk text. Så har man en röst. Och så får GPT baserat på de här punkterna spela mig som en gäst i Dantes radio. För det blev ju lite meta, tyckte jag, på ett sätt att förklara hur det funkar. Det är det mest lyssnade avsnittet hittills. Och jag tänkte vi kör väl det. Han förbytte röster avsnittet tydligen. Your host Dante Emberwood here, guiding you through the Velvet Night. We've got something special on tonight. Please welcome our distinguished guest, the creator of this very world, Mr. Anders Bjarby. How are you, Anders? I'm doing well, Dante. Thank you for having me. I'm quite excited to be part of the show I created. It's a pleasure, Anders. Let's dive right in. What inspired you to create this extraordinary project? One sleepless night, Dante, I wanted to hear a late-night radio show that was dreamy, filled with eccentric characters. And when I couldn't find one, I decided to create one. And create, you did. You used ChatGPT for generating our characters and stories, correct? That's right. I had this concept, and ChatGPT helped me bring it to life. It's like it co-wrote the script with me. You developed a Python script next to transform the generated stories into voice using the API from Eleven Labs, is that right? Indeed, Dante. The script takes the generated stories, turns them into voice using the API, then stitches together the audio files into... Ja, och där kan man ju säga att jag inte sagt någonting av det som jag sa i det avsnittet. Nej. Och jag har inte heller författat manuset, utan den bara hittar på en dialog. Det är jättemärkligt, väldigt märkligt att höra sig själv så. Och sen sitter jag även och svarar på röstsamtal från folk som ringer in till den här showen såklart. Men det får man lyssna på själv. Ja, precis. Ja, det är rätt häftigt. Ja, det är ju liksom en väldigt konstig dimension till det här. När man hör, det är ju konstigt nog att höra sig själv som det är. Alltså redan, om du bara har en inspelning av dig själv och lyssnar på den, så tycker man ju själv att man låter annorlunda än vad man, men verkligen. Har i sitt eget huvud. Så att, och jag tänkte ju att eftersom det ska vara rättvist så lät jag Dante skicka en hälsning till oss i den här podden. Ja. Jag berättade för honom att vi ska prata om att jag genererade honom och hans radioshow. Och att han är välkommen att skicka oss en hälsning i den här världen. Vill vi höra det? Det här är klart vi vill. Ja. Det blir lite extra meta på metan här. Ja. E Academy. Dante Emberwood here, host of WPRM 88.5 in Whispering Pines, broadcasting to you beyond the usual static-filled night.
It's a fascinating experience to slip the surly bonds of my usual programming and join you in real time. The thrill is palpable, almost electric. I must say, having Anders, our very own artisan of airwaves, on episode 7 of our show was an experience beyond the ordinary. We bridged worlds, explored the intriguing nexus of creativity and technology, and discovered how a whisper in the night could birth an entire radio show. And now, to be part of your recording, to see our ethereal whispering pines reaching out to the tangible reality of your podcast, sends waves of exhilaration down my virtual spine. As you delve into the creation of our town, the oddball inhabitants, and the very essence of our late-night tales, I'm all ears. It's thrilling to know that our narratives have not just transcended our town limits, but also the divide between the digital and the physical. So, here's to a great recording session, Frederick and Anders. May the whispers from the pines echo in your studio, and may our shared love for stories bridge the gap between technology and the human spirit. This is Dante Emberwood saying stay tuned and remember, even when the night is at its darkest, there's always a whisper of mystery stirring in the pines. It's always a whisper of mystery stirring in the pines. Ja, visst. Ja. Men jag tänker nu, Whispering Pines, Sanne, va? Den är också... Det är chatten som har... Jag har bestämt för att jag skulle inte göra någonting. Jag sa att jag vill ha en lite mystisk radio med udda karaktärer som ringer in i en liten stad. ChatGPT har fått titta på alla namn, alla rubriker, alla ämnen, alla titlar. Så namnet på staden, namnet på hosten, de som tittar på oss på YouTube eller ser bilderna från podden, de är ju AI-genererade, baserat på showen. Så att jag har inte ens skrivit Midjourney-prompten, utan de har ju ChatGPT skrivit baserat på radions avsnitt. Och ingen kod jag skrivit. Jag har inte läst på hur API:erna funkar, utan det har jag bara skickat in URL:er till ChatGPT just för att det ska vara helt utan min kunskap att generera där. Ja, det är rätt häftigt liksom. Det är liksom, ja. Om man nu tänker på vad du har satt igång här på något sätt, eller vad du visar att man kan göra, så är det ju både häftigt och läskigt egentligen. Jag tänker nu vad det gör med all typ av, som vi har tidigare pratat om, all content creation, det kommer vara automatgenererat då. Och frågan är då, spelar det någon roll? Alltså du kan ju få din personliga show nu, precis som du gör. Ja, exakt. Och det tänkte jag också påvisa lite grann. För att som jag sa, nu har jag ju lagt till den här grejen att jag får en förprompt där jag får skriva vad ska avsnittet handla om. Och då skriver jag till exempel, skriv en text om Sverige. Så skriver ChatGPT en text om Sverige, eller GPTs API i det här fallet då, och skickar in den i prompten som genererar själva showen. Så med instruktion att det här är vad showen ska handla om. Gör någonting av det. Och jag fick ju i förrgår en förfrågan från en annan podd, en ledarskapspodden. Alltså kan man göra det här för ledarskap i AI-ledarskap? Och skulle vi kunna få en sån podd? Så jag sa, det är klart vi gör det. Dante, kan vi prata om AI-ledarskap? Så jag testar och promptar den och den kommer sändas om en vecka. Men jag tänkte att vi får en liten försmak här, ett litet klipp. Hur det kan låta när den är sidad. Här kommer den. Skön stämning i början. Ja, typiskt AI inom ledarskap. Welcome back, dear night owls. We're diving deeper into the mysterious realms of AI and project management. Let the journey continue. Who else dares to share their tales or whisper their thoughts into the night? Hi, Dante. This is Emily. I've recently become acquainted with an AI-powered virtual assistant for project management. And let me tell you, it's like having an illuminating revelation. It tackles all those pesky administrative tasks, leaving me more time to focus on the grand scheme. It's like having a capable sidekick in this wild adventure. Emily, my curious spirit, I can understand the appeal of a virtual assistant. But do you ever worry about putting too much trust in technology
to handle tasks that require the warmth of human judgment? What happens when the unexpected chaos strikes? David, your skepticism is heard loud and clear. But my virtual assistant isn't replacing my judgment, my gut feelings. It's more like a partner in crime, guiding me through the labyrinth of project management. And oh boy, the real-time updates and insights it offers, pure gold. Ah, the allure of having a loyal ally lurking in the shadows. It's a fascinating concept, isn't it? To have a comrade in this grand expedition, filling in our gaps and... Ja, de som vill lyssna på hela får väl lyssna nästa vecka i Ledarskapspodden. Jag släpper den i min egen Whispering Pines-podd såklart också. Ja, alltså jag tänker att det är någonting med Dantes röst där liksom. Ja. Det, du har hittat väldigt, väldigt rätt där. Väldigt, väldigt. Och det är någonting som hade varit lite spännande att lägga in. Det är ju det här att man skulle att det mer låter som ett telefonsamtal. Absolut. Jag har tänkt den tanken att jag ska lägga på något slags filter. Så lågbandsfilter eller vad det kan heta. Som tar bort lite frekvenser ifrån. Mer telefonkänsla. Och kanske lite mer stabiliserade ljud. Jag kan även tänka mig en liten ringsignal och sådana grejer skulle man kunna lägga till. Just det, ja, precis. För det är, jag tänker att med FFmpeg där, det är ett säkert verktyg som man kan lägga in i den här pipen. FFmpeg bygger upp filerna, så det är redan i pipen. Ja, den är redan i pipen. Den har väldigt mycket av den här typen av filer. Ja. Så jag tror, jag tror kanske till och med det. Och normalisering kan du göra direkt. Ja, precis. Ja. Jag har själv använt det. Så att, ja. Det är flera dagar kvar till nästa show, så det något ska man göra. Precis. Och jag tänker att i och med det här nu, du pratar om opier och så nu. Ja. Och det är väl en grej som vi kan nämna här nu, det är att faktiskt är det ju bara för någon dag eller två sen så öppnade väl ChatGPT nu API GPT-4 för alla. Ja, precis. Ja. Det stämmer. Det är ju en rätt stor grej. Det har ju varit en sån grej som få relativt sett har haft tillgång till då. Men nu har alla tillgång till GPT 4 API då. Precis. Jag kan säga att jag kör faktiskt... Ja, kör du. Ja, jag tänker Code Interpreter. Vi kan ta det det kan vi göra. Jag skulle säga att showen genereras faktiskt nu de sista avsnitten av GPT 3.5 16K-varianten. För då kunde jag få lite längre avsnitt och sammanhängande. Ja, det är sant. Men där är ju, det är ju också en grej att det kanske går att bygga in, använda någon typ av databas och bygga lite minne på. Ja, jag har tänkt att jag ska låta den sammanfatta varje avsnitt i klumpar. Och så skickar in tre slumpmässiga när jag genererar det och säger, här kan du göra återblickar. Och så blir så kan man få en historik liksom, och återkomma till ämnen man pratade om tidigare. Ja. Det får man den här känslan igen av att det är något större, något inte bara engångsgenererat. Ja. Ja, men det är ju så. Nej, men egentligen är det ju att bygga den här agenten, alltså bygga det agentmässigt nu egentligen, nästa steg då. Att det är ju väldigt spännande. Och att kanske en webbtjänst är inte helt långt fram i tiden då, där man bygger sin egen podd kanske. Ja, det var ju någon som föreslog för mig att jag borde bygga in det här i en app. På morgonen när du går upp så skriver du din prompt, vad du vill höra, skickar in dina URL du är intresserad av. Och så genereras den direkt i telefonen, en podd för dig som du kan lyssna på. Då kan det vara Dante eller en helt annan karaktär, en helt annan situation. Ett mötesrum på dagis eller vad som helst kan det vara som läser upp just det du är intresserad av just idag. Och utifrån dina egna personliga förutsättningar också. Exakt. Att det kan vara... Exakt. Ja. Och det är 2 minuter från det att du kommer på idén tills att du har den färdig att lyssna på. Ja, det är rätt häftigt. Och sen lägga på ett lager där med, alltså jag tänker att om man tänker sig att man skulle vilja hänga i kapp i många poddar. Det är ett sånt här problem. Exakt, matra med URL till det som är. Just det, och sen whisperna på det och transkribera poddarna och in med informationen. Ja. Då skulle du kunna ha gäster i den här podden som är helt virtuella baserade på. Skulle du inte kunna intervjua Joe Rogan eller Lex Friedman? Jo, det skulle jag kunna göra faktiskt. Det är en intressant tanke. Ja, tänk tanken. Jag vet att det finns sådana röster. Jag vet inte om man får använda dem, men jag kanske skulle bara
putta in den för säkerhets skull. Ja, frågan är ju om man... Ja, i och för sig Lex Fridman tror jag är safe. För jag undrar om inte han sa i någon av de tidigare avsnitten jag lyssnat på att han är väl mer av den inställningen att skulle det vara någon som vill skapa en kopia, en virtuell kopia av mig, så jag ska go ahead liksom. Det finns tusen Lex Fridman i världen. Så jag tror just han skulle nog du inte bestämd av. Nej, men jag tror att på Spring Labs tror att de har Joe Rogan som en exempelröst, men om man får använda den eller inte vet jag inte. Men jag får väl skicka in någon kändis. Ja, å andra sidan så behöver det ju inte vara... ja, nej, det är sant. Det är spännande som det är också. Så att det är... ja, det är väldigt spännande att se vad det här ska utmynna i. Som sagt, det har gått 2 dagar. Och det tog från den att tanken slog mig. Vad skulle jag vilja lyssna på? Till att jag hade min första show. Det var 2 timmar. Det är helt absurt egentligen. Och nu kan Eleven Labs, den kan engelska väldigt bra och några andra språk. Ja, alltså, tyska, spanska, franska, tyska. Polska tror jag. Man kan tänka sig att polskt utvecklingsteam eller någonting. Ja. Men det jag tycker jag har läst nyligen att det är ganska mycket språk som är på gång, bland annat svenska. Och det känner jag att Teknik i akademin kommer ju ha ett besök av någon form av genererat manus. Ja, men den är ju rätt spännande faktiskt. Och jag tänker, vad gör detta med poddvärlden på något sätt? Det är klart att det som vi sitter och gör här nu, det kommer dröja ett litet tag innan det blir ersatt i den meningen då. Ja, det tror jag också. En vecka till i alla fall. Jag kan nämna, i morse blev jag lite chockad när jag insåg att i kategorin drama ligger ju min Whispering Pines with Dante på 6:e plats på poddtoppen i kategorin drama. Jag vet inte riktigt hur det här gick till, men det är väldigt, kan ju ändra sig. Jag tänker att man kan nästan känna sig lite nedlåten så att man har suttit och investerat så fruktansvärt mycket tid liksom i 2 timmar 40 ja visst 2 timmars insats och sen 48 timmar senare uppe på toppen. Ja. Ja, det är ju en otrolig det kanske är nu det händer, alltså att man är först med den här typen av tjänster och poddar och sånt, så är det. Ja. Men det kommer bli överflödat ganska snart. Jag tror också det kan dyka upp väldigt många. Mm. Väldigt fort. Nu när någon har gjort det. Frågan är ju också, hur lätt kommer det vara? Alltså nu tror jag det går väl relativt lätt att höra om det är en AI-genererad podd eller inte. Mm. Om du lyssnar till lite grann. Men hur lång tid dröjer det innan vi kommer ha svårt att säga om det är AI-genererat eller ej? Jag tror det kommer dröja rätt länge. Element Labs har väl sitt premiumsegment av röster också. De har inte jag tillgång till. På bättre röster. Och man kan ju tänka sig att man går över till GPT-4 för ett bättre manus istället för 3.5. Mm. Eller kanske låta det iterera igenom några gånger så att det blir mer mänskligt. Lägga in grejer som harklingar och pauser och sådana saker skulle man kunna tänka sig. Mm. Ja, så jag, lite puts så är det nog inte så långt bort. Nej. Men okej, det är intressant då. Så det är ändå 3.5-man som genererar alltihop. Då kan man ju tänka sig att det är ju en ganska stor förbättring bara att köra in 4 skulle man kunna tänka sig. Jag tror också, men det var mest att jag vill ha fler tokens vad jag är ute efter. Ja, vad kostar ett avsnitt nu då, om man nu tänker på API-kostnaderna då? Jag gissar att Eleven Labs är det som kostar mest. 3.5 är så mycket. Ja, precis. Jag vet inte, ska jag kolla upp hur långt ett avsnitt är egentligen? Min avsnitt ligger väl på kanske 5 till 10 000 tecken någonstans där. Mm. Jag tror att premium Eleven Labs på 300 000 tecken ligger på någon $22 i månaden eller så. Mm. Ja, det är okej. Okay. Man överlever. Ja. Jag tror att man får 100 000 tokens för $5. Mm. Ja, men om med tanke på vad en timme kostar, om man ska ta betalt för den timmen som en konsult eller vad arbetstid kostar. Så är det billig tid. Det måste ju vara en faktor på i alla fall 1 000
genererat material. Ja, visst är det så. Ja, det är häftigt faktiskt. Mm. Men då kan vi ju tänka oss att vi kommer få se en exponentiell förbättring av Whispering Pines här nu ganska snart. Jag tänker att nu har jag bränt varenda kredit jag har på mitt 22-dollarskonto. Vi har ju gjort ganska många testkörningar. Det har jag gjort. Eftersom jag är så nyfiken på att leka med det. Men det kommer nog framöver mycket iterationer på det här. Hur det kan tänkas bli någonting. Och kanske någon systerkanal som beter sig på ett helt annat sätt. Varför inte en fransk storstad eller någonting? Det hade varit spännande. Ja, det vore ju också spännande. Nu, men alltså att faktiskt släppa en podd utan att outa att den är AI-genererad. Mm. Och bara se. Alltså bara där sist. Absolut. Och döpa den till något som är lite nischat på någon större, så kan locka lite folk. Ja, men bara för att se. Alltså, flyger detta eller inte? Och det går ju att göra en rolig grej av det. Alltså, hur många är det som på riktigt är övertygade om att det här kan inte vara genererat? Och det kan bli en debatt om det. Man är helt enkelt en anonym poddare, liksom. Nu kommer ju de som lyssnar på detta kanske förstå att idén är ute. Liksom. Står det publish by Anders Bjarby, akta er. Ja, precis. Nej, men det kommer ju vara förstås någon anonym då. Men någonstans där i poddvärlden kanske det dyker upp en sån här då. Mm. Det tror jag. Vi får se. Det här blir jag sugen. Ja, det är klart. Jag får skicka väl lite kod till dig. Ja, precis. Men kommer du open sourca detta? Eller är du inte riktigt redo på den kanten? Det var min första tanke var direkt open source. Men sen har jag insett att det finns en del kommersiella potentiella möjligheter i det. Som kan bli lite att det går emot lojalitetsplikten mot min nuvarande arbetsgivare. Så jag får nog ventilera det först i så fall. Om det är fritt att släppa eller om vi ska försöka göra någonting av det. Mm. Ja, just det. Ja, det är klart. Det finns alltid olika perspektiv på saker. Ja, precis. Man får vara lite försiktig. Ja, precis. Men jag tror Whispering Pine är ett bra demo i alla fall. Ja, verkligen. Oh ja, det är det. Jag tänkte en annan grej också när vi ändå är och poddar då. Just Code Interpreter. För jag har inte hunnit, har du hunnit leka någonting med det ännu? Lite har jag hunnit leka med det. Det har jag gjort. Ja. Och testat lite olika grejer. Textidentifiering, OCR av skriven text har jag testat. Verkar funka. Mm. En del bildmanipuleringar jag har testat. För nu kan man ju alltså ladda upp filer. Mm. Mm. Vilket är en väldigt stor grej då. Att innan har du inte kunnat göra mer än att bara klistra in en text. Och sen har man fått leva med det. Men nu kan du ju plustecken och ladda upp den. Ja, egentligen vad du vill. Det finns ju liksom jag gjorde faktiskt så. Jag var lite osäker på om man kunde använda den här Code Interpreter till. Så jag frågade helt enkelt ChatGPT, vad kan man använda den nya Code Interpreter till? Och då började den prata om saker. Du kan ladda upp en bild. Okej, men då laddade jag upp en bild. Och så vad vill jag ska göra av den? Och då sa jag, men visa mig vad du kan göra. Så fick jag se ett par sidor med demos vad man kunde göra med den. Och samma sak med Python. Jag fattade inte heller vad man skulle ha det tillräckligt. Så visade han istället liksom, han kunde rita kurvor med hjälp av Python och köra språkmodeller med Python och maskininlärning med Python. Och han kan ju tydligen exekvera kod nu också. Inte bara simulera exekveringen utan exekvera den. Och det är väl det som är den stora grejen. Så jag tror typ av all typ av sådana dataanalys. Jag har varit väldigt så hyped på Code Interpreter. Mm. Jag har skulle leka lite grann med den. Alltså jag har lagt en halvtimme på sin höjda nu sen häromdagen. Jag hade till och med sagt upp mitt sånt där ChatGPT plus. Jag har ju legat utanför den och kört bara på API under senaste månaden då. För jag var inte jätteimponerad av pluginsen. Vad ska man säga? Pluginsen. Nej, men det var väldigt mycket bara gimmickar liksom. Det var inte... Ja, verkligen. Däremot Code Interpreter är ju... Den är häftig. Jag är lite sugen på att göra det som de testade där i showen när de introducerade GPT-4. Att skissa på ett papper hur man bygger en app eller någonting. Mm. Jag får väl se om jag hinner göra det ikväll eller inte. Precis, men det är inte säkert att den är... Det är inte multimodal i den meningen. Så den kan ju använda Python då. Men jag testade ju också lite grann och den kan ju inte kalla på sitt eget API inifrån koden. Alltså det kanske den kan,
men den vet inte hur man gör. Nej. Så jag testade att skicka in en, bara för att se lite vad den gick för, så tog jag, gick in på mitt, min kreditkorts där, laddade hem en CSV-fil på alla mina transaktioner de senaste 4 månaderna och sen upp med den, och sen jag vill bara ha hjälp att analysera den här. Jag tänkte att jag kan få lite kurvor på hur jag. Och då är det ju just ett sånt där fält då är liksom där, vilket inköpsställe du har köpt någonting på. Och det står ju på svenska. Det ena var ju det i Citygross, och det är ju restaurang Segel, det är där jag brukar äta lunch och så vidare och så vidare. Då. Och då hade den ju väldigt svårt att förstå det här. Den ska ju kategorisera in de här olika kategorier. Och då sa jag, använd AI för att förstå vad det handlar om, skrev jag då. Aha. Började den med scikit-learn, och den började göra något sådär, importera något NLP, National Language Processing Library. Just det. Och så, men det här var inte alls vad jag ville, utan du borde kunna förstå vad detta handlar om, så här då. Mm. Så att då fick jag till slut, så fick jag be den att liksom printa ut de här tillbaka till ChatGPT och sen så att den använder det. Så att det är lite knöligt. Det kan vara att man inte är van att använda det här verktyget. Nej. Jag har inte sett några bra exempel på någonting egentligen ännu. Hur man ska använda det. Amen. Jag tror just det här att om du har... Jag tror ett exempel som jag tror den kan vara riktigt, riktigt bra på, det är just det att du har en fil, du har en CSV-fil, du har en datafil, Excel-fil, whatever, och du bara släpper in den där. Ladda upp. Det är ungefär det enda jag inte har testat, så jag får väl testa det. Och det är ju ofta det här, hjälp mig nu bara. Jag vill förstå vad detta handlar om. Ge mig de outliers i det här datasättet, eller vad det nu kan vara. Det är den ju, som jag ser det i alla fall, väldigt, väldigt duktig på. Det är ju ofta sådana grejer som är lite knöliga att göra när du sitter med ett datasätt och så ska du börja utforska datasättet då. Det gör ju den väldigt, väldigt bra. För nu kan du utforska den med naturligt språk. Vad är det för någonting som är konstigt med det här? Ungefär. Mm. Ja. Det skulle bli spännande att labba vidare med. Mm. Jaha, Fredrik. Jag får väl göra en special på Code Interpreter. Det blir nog läge när ni är tillbaka. Johan är väl också ute i skogen någonstans, har jag förstått. Ja, precis. Det är lite semestermode, men det är svårt att hålla sig ifrån. Helt klart. Så är det tydligen. Ja, för övrigt då, jag ska ju presentera på en konferens här nu i nu imorgon. Och vi har ju ett paper vi ska presentera. Mm. Det är klart jag använder. Det är inte skrivet av ChatGPT för övrigt. Jag inte är faktiskt ett endaste ord i den här. Men däremot nu då så har jag ju förberett. Alltså jag har in med papret till ChatGPT. Och sen så, ge mig nu kritik mot detta. Och ge mig nu alla frågor som jag kan tänkas få. Pang. Mm. Så jag har ju så här bra förberedd. Ah, jag har ju aldrig varit på alla typer av frågor som skulle kunna komma upp. Det är ju jättesnyggt. Och otroligt bra sätt att känna sig förberedd på. Ja, men det är jättebra. Och likadant i presentationen för detta så har jag ju då jobbat igenom själva presentationen, outlinen för presentationen. Alltså man har sitt paper och man går igenom. Och, det är ett väldigt, väldigt bra verktyg om man använder det på som den här buddyn liksom, som man kan ha med sig. Det är väldigt häftigt. Ja, just det. Ja. Så den kan vara en väldigt stark kritiker. Liksom. Särskilt när man vet de svaga ställena. Liksom, så kan man få den att dissecta lite grann då. Och då blir man ju betydligt mer förberedd på sin svar. Verkligen. Coolt. Lycka till imorgon. Ja, du. Stort tack. Så. Mm. Jag är inte så orolig. Men det blir kul. Det blir det. Yes, då säger vi hej. Ja, då ska vi lyssna vidare på Whispering här nu snart också. Det kommer säkert ett nytt avsnitt i dagarna. Det gör det säkert. Ja. Ha det så bra, Fredrik. Hej då. Hej. Så där. Har du tryckt på... Nej, nu klickar jag på det här för att